Ja, kör bröst och triceps idag. Kör upp massa bänk som vanligt, det är en väldig massa. 140 på stången. Yep. Yes, smalbänk på gång. 145 kilo. Kommer här. En blå, en grön. Två femmer och en 2,5. PB om jag sätter detta. Tatt en lite extra vila idag för att sätta det. Du får inte vara nära nu, Daniel. Så bara stå bakom. Den är lätt!